Isn't she lovely? Yes. Isn't she wonderful? Oh. Isn't she precious? Yeah, ma'am. Less than one minute. No. I don't believe what God has done. Through us, He's given life to one. Isn't she lovely? Det är så lätt för honom också. Måste det ha varit så enkelt? Vet du vad? You are made from love. Vilken, vilken soul, vilken röst. Vicky gillar inte folk med gitarr. Hon ångrar sig. Om vi skiter i det, på riktigt, och säger så här...